Som fastighetsägare så kan du verkligen vara med och bidra till att göra våra städer grönare och blåare. Man säger att ungefär 70% av marken i städerna är privatägd. Så det krävs en omställning även på den marken för att det verkligen ska göra någon skillnad. Och om du vill göra någonting på din fastighet så fundera på vad det du vill uppnå. Kanske vill du minska risken för översvämningar, bidra till biologisk mångfald, skapa skugga eller kanske minska ditt klimatavtryck. Många åtgärder man gör bidrar till väldigt många positiva effekter. Det är viktigt att hålla fokus på vad som är huvudsyftet. Dessutom så måste man ju anpassa det till vad som är möjligt att genomföra på din fastighet. Det viktiga är verkligen att vi faktiskt bara sätter igång och gör någonting. Så börja testa. Det behöver inte vara så svårt. Behöver du tips och råd? Ta hjälp av dem som kan.